Hej, hallå och välkommen till ett nytt avsnitt av Varför ska jag lära mig det här? Jag heter David Olafsson och jag är inspiratör och beteendevetare på Framtidsfrön. Idag då kommer vi att diskutera hur man utvecklar medarbetarskap. Vad är medarbetarskap i en skolkontext och varför är det viktigt? Och hur kopplas det här ihop med att skapa en miljö där elever visar drivkraft och känner sig motiverade? Hur skapar vi samhörighet, delaktighet och gemenskap? Vad säger eleverna om allt det här? Jag heter Finn. Jag går i klass 3A, snart 4B. Vad är du för favoritämne? Mitt favoritämne är elevens val. Vilket intressant svar. Förklara för vi som inte vet, vad är elevens val egentligen? Det är när eleverna får välja vad man vill att göra. Vad kul. Så när du får välja vad du vill, då tycker du att det är roligast? Ja. Och kan du förklara varför elevens val är så roligt? För man kan ha datorn, rita och läsa. Ja, ni hör. Om vi kan ge eleverna chansen att vara delaktiga, då har vi ett magiskt recept för motivation. Vi har alla varit där. En dag, en månad, ett år. Ni vet, när man verkligen saknar motivation och drivkraft för att fortsätta med jobbet eller renoveringen av huset eller plugget eller vad det nu kan vara. Man kan känna sig som en sån där själlös robot som är totalt omgiven av uppgifter och tråkiga måsten. Som en zombie som bara snubblar genom sina dagar helt utan mål. Varför blev mitt liv så här tråkigt? Inom motivationsforskning pratar man om självbestämmande teorin. Den beskriver tre grundläggande behov som behöver uppfyllas för att känna inre motivation. Inre motivation, det är när du gör något av egen fri vilja för att det är kul, intressant eller värdefullt. Du ser helt enkelt nyttan i ansträngningen. Dessa tre grundläggande behov som då behöver uppfyllas för att känna inre motivation är kompetens, samhörighet och autonomi. Kompetens, det handlar om att du litar på din egen förmåga, känner dina styrkor och upplever att du kan bli bättre på det du tar dig an. Om någon skulle be mig att sätta upp en improviserad musikalakt, då skulle jag inte känna mig så motiverad. Då tilltron till min egen förmåga skulle vara ganska låg och det skulle kännas alldeles för svårt. Men det är de här två andra grundläggande behoven som vi ska lägga lite extra fokus på idag. Samhörighet. Kraften i att tillhöra en grupp och vara accepterad för den man är ska inte underskattas. Kanske har du själv upplevt styrkan i ett samarbete. Att tillsammans med andra göra någonting större än det ni gör var för sig. Just känslan av att bidra till gruppens framgång. Att det man gör påverkar andra och att andra bryr sig om dig. Det är viktigt för de flesta människor och en starkt bidragande faktor till såväl motivation som psykosocial hälsa. Idag har vi pratat med kooperativt lärande-duon Niklas Folin och Jenny Wilson som har utvecklat pedagogiskt material om hur man kan organisera samarbete och lärande mellan elever. Kooperativt lärande är ett pedagogiskt förhållningssätt och en metodik som grundas i samarbete mellan människor. Att vi vill föra ihop människor med varandra, där de får chans att stötta varandra kring det de ska lära sig. Och internationellt så heter det cooperative learning. Delaktighet och elevinflytande handlar inte om att låta elever välja allt. Utan det handlar om att samarbeta med eleverna. Att bjuda in dem i tankarna kring deras skoldag. Så att det inte blir att jag bestämmer allt och de ska bara sitta och ta emot. Utan hur kan jag bjuda in dem att tänka kring det vi gör? Och det behöver inte vara så jättekomplicerat. Men att jag ställer frågor till dem. Nu ska vi lära oss om det här innehållet. Vad är ni nyfikna på kring det? Att de får fundera. Vad är liksom saker? Vilka frågor har vi kring det här? Nu ska vi lära oss om rymden. Och så kan jag plocka in det i undervisningen. För det ökar ju deras motivation, deras intresse och nyfikenhet. Men det underlättar också mitt arbete. För då måste inte jag hitta på allting själv. Utan jag kan göra det i samarbete med eleverna. Och jag tror att ibland i debatten om skola så sätter vi liksom två motpoler mot varandra. Antingen ska läraren bestämma allt eller så låter vi eleverna bestämma allt. Och jag tror inte att det är någon som vill ha något av det. Utan vi vill skapa ett samarbete där vi jobbar tillsammans med eleverna.
Niklas Folin från Kooperativt lärande, lärare i FT6 samt FT9 i matematik och idrott och även speciallärare. Använda elever som resurs för att lära sig saker och se varandra som medspelare och inte liksom motspelare i undervisningen skulle jag säga. Och använda den kraft som finns i kollektivet. Tänka på att jag är lärare, jag leder undervisningen, jag strukturerar lärandet, men jag har massor med människor i mitt klassrum eller de som jag undervisar som kan hjälpa till, både sig själva och varandra. Och verkligen se kraften i det, att här är vi 25 i det här rummet och vi alla ska lyckas så bra som möjligt. Istället för att sköta dig själv och skit i andra så försöker vi liksom bygga en båt tillsammans som vi alla kan ro i och alla kan komma i land. Autonomi, det är det tredje grundläggande behovet. Det innebär att du har känslan av att du kan påverka din omgivning. Det du säger har betydelse och din roll i helheten är värdefull. Detta behöver tillgodoses för att vi människor ska må bra och kunna prestera vårt bästa. Nu vänder vi oss till vår lärare för att se hur man kan göra det här i praktiken. Daniel, som är förstelärare i engelska och matematik i mellanstadiet. När man leder en lektion och du ska diskutera en problemlösningsuppgift, att liksom utgå från att du själv tycker att, eller vet om eller berättar för gruppen att det här är någonting som vi ska lösa tillsammans. För det vi ser här är svårt för många. Problemet blir inte att lösa uppgiften, utan problemet är att lösa det för dem som har det svårt. Det ska vara incitamentet för alla elever att göra sin röst hörd i klassrummet. Jag är där för att jag kan bidra till att någon annan kan förstå det här bättre. Eller att jag kan rätta till det här misstaget som jag vet eller kanske har gjort tidigare. Så att ingen gör det igen. Och att man hela tiden utgår från de missförstånden. Så att missförstånden blir inte ett test som visar hur duktig du är på matte. Eller en risk för dig att säga fel så att du blir klassad som någon som inte förstår det. Utan att du säger att tar upp ett missförstånd är någonting som bidrar till att hela gruppen kommer framåt. Motivation och drivkraft hör alltså ihop med samhörighet, kompetens och autonomi. När man tappar motivation, då kan man ofta se en koppling till någon av dessa tre områden. Alltså, inre motivation, det är inget man är född med. Det är något vi lär oss under livets gång och något som varierar inom olika roller eller situationer i livet. Eller för våra elever inom olika skolämnen till exempel. Det kommer att växa och avta och vi som lärare, vi kan hjälpa våra elever hitta sin drivkraft och inre motivation genom att skapa en omfattande lärmiljö där eleverna utmanas lagom, får vara med och påverka och känner sig delaktiga. Men vad säger eleverna om allt det här? Vår reporter Julia på Snilleblixtmässan i Linköping. Hur löste du problem i gruppen? Kan du berätta lite om det? Vi var typ fyra i vår grupp. Alltså det är två som inte så här, ja, gör så mycket så att ja, vi två kom på någonting så här bra. Och då hittade vi på en sko med klocka och då satte vi jobbade. Men sen efter typ några minuter eller så där, då ville en person hjälpa oss. Men den fjärde personen ville inte så här, hjälpa oss. Så vi blev mer klara. Vi ville att den andra personen skulle känna det roligt. Så vi tog det så här att den fick göra så här mycket roliga saker. Så vi låter den limma och så här. Så vi försökte göra det extra roligt för dem. För att kunna jobba med oss. Nej, men nu hör jag att du hade lite problem i gruppen. Att det är inte plättlätt som det brukar vara. Du låter de andra göra det som är lite roligare. Bara för att de skulle vara med. Ja, för att vi gjorde någonting så här som är hårt. Så här, vi andra två som ville, vi gjorde någonting hårt, alltså hårt. Så att vi kunde typ, köra. Att de skulle känna det roligt. Ja, så för att det var lite svåra uppgifter så försökte du anpassa uppgifterna till alla vad de kunde. Är det så? Ja. Vad snälla ni är. För vuxna liksom barn så är en känsla av samhörighet, delaktighet och kompetens viktigt för att kunna prestera vårt bästa och utvecklas. Det utgör alltså då en viktig grund för att vara mottaglig för inlärning från första början. Förutom detta så är det också viktigt för vår rena livsglädje. För vem mår egentligen bra av att känna sig inkompetent, ensam och instängd? Jenny Wilson är ordförande i det rikstäckande nätverket KOLIS, Kooperativt lärande i Sverige, samt FT6-lärare.
Jag vill att de ska känna att de är viktiga. Att de behövs. Att de kan vara viktiga för andra människor. Och att de också är nyfikna på andra människor. Och känna att andra kan vara viktiga för mig. Att vi behöver varandra för att komma så långt som möjligt. Och att de också känner att de har verktyg för att hantera sig själva och varandra. Att de vet hur de kan möta människor på ett positivt sätt. Men just det här att känna att man är viktig och behövs och kan göra någonting positivt för sig själv, för andra och för samhället. I början, innan vi liksom sätter igång med allting, att jag på något sätt skapar möjlighet för eleverna att dels berätta vad de redan kan, men också att få liksom fundera på vad vill vi lära oss. Och det kan jag göra på väldigt många olika sätt. Jag gillar att använda en kooperativ struktur som heter karusellen. Om vi till exempel ska jobba med trafik och fordon sådär. Så på stora papper i klassrummet så kan det vara en bild på ett tåg. Det kan vara en bild på flygplan. Det kan vara en bild på en bil och olika, så här, fem olika saker. Och så får eleverna i par gå runt, titta på bussen och så fundera tillsammans. Vad kan vi om bussar? Eller vad vill vi veta om bussar? Vad kan man tänka? Vad tänker vi på när vi ser en buss? Och skriva ner sina tankar. Och sen så får de gå till nästa. Titta på taxibilen och titta på vad de andra har skrivit och skriva fler saker. Och då kan vi liksom få fram, när de går runt på de här olika stationerna, skriver tankar, då får jag fram så mycket förkunskap. Så jag kan se, vad tänker eleverna om det här nu? Vad kan de redan? Vad undrar de? Så jag får till liksom en gemensam start. Och så kan jag använda det i planeringen sen. Niklas Folin. Vi pratar väldigt mycket om våld i samhället, ökat våld. Och jag skulle säga att om vi vill minska våldet i samhället, då måste vi börja i det lilla, i klassrummet. Med två elever som möter varandra på ett positivt sätt. Där vi bygger gemenskap. Alltså, om vi ska ha verktyg för att minska konflikter i vårt samhälle, så måste vi börja med att minska konflikterna i klassrummet. Och lära elever hur de umgås med varandra. I ett och samma rum, i ett och samma lärande. Det uppdraget, det sociala uppdraget, som vi ibland slentrianmässigt i grundskolan kallar för kapitel 1 och 2, det är enormt viktigt. Och jag skulle säga att det och kunskapsuppdraget, båda de måste vi hålla på samma höjd eller ha mycket verktyg för att lyckas med. Vi kan inte ta bort kunskapsuppdraget, vi kan inte ta bort det här sociala, demokratiska uppdraget, utan det är det som vi behöver göra i skolan. Idag pratade vi om medarbetarskap och fördelen med samhörighet och gemenskap i en klassrumsmiljö. Om ni gillade vårt avsnitt av Varför ska jag lära mig det här? Kika in på vår YouTube-kanal eller webbsida för mer inspiration. Nästa vecka då kommer vi prata om hur man planerar ämnesövergripande för att öppna upp världen för eleverna samt skala ner på planering för er. Varför ska jag lära mig det här? Är producerat och redigerat av Julia Edin. Det är skrivet av mig, David Olofsson och Julia. Medieinstitutet har bidragit med studiotid. Tack och hej från oss på Framtidsfrön. Det var en sak som jag inte gillade att göra. Men jag gjorde det ändå för gruppen att bli klara.